Bin Ladens brev i arabisk tv ikväll manar till kamp mot USA. Skadad i trafikolycka, EU granskar svenska ersättningssystemet. Och vänstern vann i Polen, men landet går mot ekonomisk kris. Bemanningsföretagen sparkar folk trots avtal som skulle underlätta för dem att behålla personalen. Den anklagade spelaren ger sin version efter domarmisshandeln i lördags. God kväll. Ja, Osama bin Laden, misstänkt för terrorattacken för 2 veckor sedan, gjorde själv ett uttalande nu ikväll. I ett brev till den arabiska tv-stationen Al Jazeera manar han nu till kamp mot väntade amerikanska styrkor. Och tidigare idag förklarade USAs president George Bush att bin Laden och andra terrororganisationers ekonomiska tillgångar ska frysas. Styrkorna i norra alliansen, den motståndsrörelse som nu håller omkring 10% av Afghanistans yta i norr, anar morgonluft. För nu hoppas de att med amerikansk hjälp kunna anfalla sina talibanska fiender. Det är mycket som talar för att de tidigare sovjetrepublikerna Uzbekistan och Tadzjikistan kan bli baser för en eventuell attack mot Afghanistan. För i Pakistan, även om presidenten där lovat stödja USA, är det talibanerna som får folkets stöd. I expect every person, every Muslim of Afghanistan and Pakistan are want to fight against America and American terrorism. De dagliga demonstrationerna till stöd för talibanerna har fått den efterspanade bin Laden att skriva ett öppet brev riktat till Pakistans folk. Det är daterat på söndagen och han förmedlade via tv-bolaget Al Jazeera i Qatar. Vi, skriver bin Laden, uppmanar våra muslimska bröder i Pakistan att med hela sin kraft bekämpa det amerikanska korståget och förhindra en invasion av Afghanistan och Pakistan. Men var bin Laden själv finns är fortfarande osäkert. Den talibanska ledningen säger att den inte vet var han tagit vägen. Och i USA har nu president Bush beslutat att som ett led i kriget mot terrorn slå till mot bankkonton som tillhör misstänkta terrorister eller terrororganisationer. I've signed an executive order that immediately freezes United States financial assets of and prohibits United States transactions with 27 different entities. We're putting banks and financial institutions around the world on notice. We will work with their governments, ask them to freeze or block terrorists' ability to access funds in foreign accounts. If they fail to help us by sharing information or freezing accounts, the Department of the Treasury now has the authority to freeze their banks' assets and transactions in the United States. Talibanernas Afghanistan har nu tömts på journalister. Vid den pakistanska gränsen filmar tv-teamen in över Afghanistans område. Det sägs att Kabul, Kandahar och Jalalabad har tömts på stora delar av sin befolkning. Och UNHCR har nu fått besked att deras sista afghanistanska medarbetare har tvingats lämna deras högkvarter i Kandahar. Now we're unable to communicate with our staff in the Kandahar area. We're unable to help them to coordinate what remaining aid and programs were ongoing since international staff had to withdraw more than a week ago. Det kommer att bli mycket svårt för USA att krossa Osama bin Laden och hans nätverk. Risken är istället att USAs agerande gynnar bin Ladens organisation. Ja, det här säger Philip Agee, för detta CIA-agent som just nu besöker Sverige. Han är spionen som hoppade av. En spion som fortfarande befinner sig ute i kylan. Philip Agee var på 60-talet CIAs man i Latinamerika. Men 1968 lämnade han CIA och gav i mitten på 70-talet ut en mycket avslöjande bok som hette CIA inifrån. We were nothing more than an extension of 500 years of exploitation and of repression and so forth. And so I began to think what until then had been unthinkable, and that was a book. Den gjorde honom till en av USA:s fiender. Han fråntog sitt pass och tvingades leva i landsflykt. Holy fuck! Och nu ser han hur hans förre arbetsgivare får huvudrollen i årtusendets nya krig. Kriget mot terrorismen.
som ju faktiskt började med ett enormt misslyckande eftersom ingen lyckades stoppa attentaten. Och AG påpekar att CIA faktiskt drabbats av sin egen skapelse, produkten av ett tidigare hemligt krig. Osama bin Laden and his organization are creatures of the CIA from the 1980s because they were trained and equipped and hired and so forth to fight the Soviets. And these so-called Afghanis, who are the Arabs, I mean the men from the Arab countries who volunteered, they went back and they began terrorism in Egypt, they began it in Sudan, the Kenyan, Tanzania as well. Men att komma åt bin Laden och hans nätverk är så gott som omöjligt, menar AG. För det krävs spioner som är redo att dö för USA. Självmordsspioner som vågar infiltrera de misstänkta terrorgrupperna. They have had intelligence from defectors because there are some people who have been in the bin Laden organization who have left and then have told everything they knew about it. But it's a shadowy organization and very, very almost impossible to penetrate. So what do? They turn to technical means. And I mean, how do you find people living in caves from satellites? You just can't do it. What the CIA is going to have to do is simply get out there and try to find human sources, try to identify and defect people, that is, offer them huge amounts of money for information, but they won't be able to stay in the organization. They'll have to disappear and come under some kind of protection program. De nya befogenheter som CIA sägs komma att få, att samarbeta med ljusskygga individer och även mörda misshagliga personer, anser AG inte är något nytt. The assassination part is not really anything to be excited about. Bin Laden, for example, is not a chief of state, and under US law he could be assassinated tomorrow. But then the other part is using unsavory characters like drug dealers or assassins themselves. And I think they've probably always been able to use these people. And one high CIA official was quoted in the press just yesterday, a day before yesterday, as saying that we've never been restricted. We've never turned anyone away because of their background. Men AG är också kritisk mot media som han anser talar alldeles för lite om alternativa handlingssätt och analyserar för lite. Risken finns ju att USA:s hämnd skapar nya martyrer och inspirerar till nya terrordåd. I watched that rally in Yankee Stadium in New York yesterday and it was like building up to a fever pitch the war hysteria. And I think that they're doing this on purpose so that they will get the largest possible backing in the United States for military action. And no one is really talking about the fact that if they take military action, it's going to help bin Laden. It's going to, even if he's killed, his organization will survive. Ja, och USA:s jakt på terroristerna har ökat flyktingströmmarna, Ulf. Det stämmer. FN:s flyktingorgan UNHCR förbereder sig nu för att ta emot hundratusentals afghaner som väntas fly in över gränsen till Pakistan i rädsla för amerikanska vedergällningsattacker. UNHCR befarar att risken för svält är stor eftersom alla utländska biståndsarbetare lämnat landet. Över 1 miljon människor väntas fly från Afghanistan. Staten kommer att stötta de svenska flygbolagen med försäkringsgarantier. Det har regeringen gett klartecken till nu ikväll. Flygbolagen får under de fortsatta förhandlingarna med näringsdepartementet försäkringsgarantier under en månad. Det innebär att staten går in och täcker det som inte försäkringsbolagen betalar för skador vid flygkrascher orsakade av kapare. Det internationella toppmötet med företagsledare och regeringsrepresentanter från både USA och EU som skulle hållas i Stockholm den 11 och 12 oktober kommer att ställas in. Orsaken uppges vara terroristattackerna i USA som innebär restriktioner och praktiska problem för de amerikanska deltagarna. Mötet kommer nu att hållas i Washington istället. Elever från invandrarskolor har lika bra betyg som elever från skolor med färre invandrare. Den något överraskande slutsatsen kommer den statliga kommittén Välfärdsbokslut fram till. Det viktiga för bra prestationer i skolan är enligt kommittén den sociala bakgrunden, inte invandrarbakgrunden. Att elever i invandrartäta skolor skulle ha särskilt dåliga studieresultat är överdrivet. Det menar kommittén Välfärdsbokslut i en ny rapport.
Det är till och med så att chansen att gå vidare till teoretiska gymnasiestudier är större om man kommer från en invandrartät skola än andra skolor. De här resultaten kan ju verka lite överraskande. Men att vi har kommit fram till det här beror på att vi har kunnat kontrollera för den sociala sammansättningen i skolorna. Alltså vilken social bakgrund eleverna har. Om de har låg- eller högutbildade föräldrar, om föräldrarna kommer från arbetarklassen eller från högertjänstemannahem och vilka inkomster de har. Och det finns en utmaning för skolpolitiken, menar rapportskrivarna. Barn som har börjat i svensk skola efter 10 års ålder tillhör en riskgrupp. Det är de som ligger i farozonen för att få låga eller ofullständiga betyg om de går en invandrartät skola. Men den avgörande faktorn är vilken social bakgrund som eleven kommer ifrån. Om föräldrarna har låg utbildning så spelar det större roll än att föräldrarna kommer från ett annat land. Den gångna helgen var den svartaste olyckshelgen i trafiken på mycket länge. Och olyckorna kommer att prägla de drabbades liv under lång tid framöver. Men i Sverige samarbetar försäkringsbolagen om vilken ersättning de skadade ska få. Och kritikerna menar att det här helt sätter konkurrensen ur spel och håller nere ersättningarna till de skadade. Och nu har EU-kommissionen börjat granska den svenska trafikskadenämnden. Nu smäller det, var det någon som sa. Och sen så, när helikoptern hörde jag nog faktiskt när den kom, landade den sen nere. För 3 år sedan var Linus Arnsberg med om en svår bilolycka. Han bröt nacken, spräckte skallen och fick flera frakturer i ansiktet och ryggen. Vägen tillbaka har varit lång och även om han idag har blivit så pass återställd att han kan gå så lider han fortfarande av sina smärtor. Hans försäkringsbolag har klassat hans invaliditet till 10% och det innebär att hans fall enligt lagen måste gå genom trafikskadenämnden innan ersättningen fastställs. Det är väl lite märkligt kan man tycka att de, alltså försäkringsbolagen själva ska skapa en domstol som fastställer domen så att säga över deras egna kunders skador och hur mycket det ska vara värt. Ja, det är det som är kruxet. Linus och alla andra svårt trafikskadade är alltså enligt svensk lag tvungna att gå genom en domstolsliknande instans som alltså är finansierad av trafikförsäkringsbolagen själva. Och vars ledamöter till stor del utgörs av bolagsrepresentanter. Bolagen hamnar i någon slags förhandlingssituation med sitt eget branschorgan om att hitta en uppgörelse, kanske på så billig nivå som möjligt för bolaget. Om man inte hade haft nämnden, då tvingades bolagen själva ta ansvar för sin egen skadereglering och träffa en uppgörelse med kunden. På telefon går Jarl Symräng så långt som att likna trafikskadenämnden vid en gigantisk kartell. Och han påpekar att Finansinspektionen redan hösten 98 uppmanade regeringen att se över trafikskadenämndens reglemente. Och han tycker att det är genant att EU-kommissionen nu utreder om trafikskadenämnden bryter mot EG-rätten och principen om fri och rörlig konkurrens. Skulle det så gå så långt att EU fördjupa sig i frågan, då är det ju lite pinsamt naturligtvis, för frågan är ju väckt ändå i Sverige för bra tag sedan. Och problemen med nämnden är ju egentligen ganska gamla. Så det hoppas jag verkligen att vi till dess har löst problemen. Hur menar du då? Ja, att man tar bort obligatoriet. Och varje bolag ska ha ett eget ansvar för att svara för sina egna skador. Nej, försäkringsbolag ska inte kunna skylla skadereglering på någon annan, på någon gemensam branschorgan. Det är otidsenligt. På trafikskadenämnden säger man att man inte förstår Finansinspektionens kritik och man vill inte ställa upp på en intervju för Aktuellt. Men det finns fler som delar Finansinspektionens uppfattning. Bill Duva är professor i försäkringsrätt vid Stockholms universitet och har precis avslutat arbetet med att ta fram ett direktivförslag om en europeisk trafikskadelag åt Europaparlamentet. Även han är mycket kritisk till vår svenska trafikskadenämnd som enligt honom både hämmar konkurrensen och utgör ett konstitutionellt problem. Ja, jag tror inte att det här systemet är bra och jag tror inte att det är överensstämmelse med EGs konkurrensregler. Men spelar det någon roll vad trafikskadenämnden beslutade? Det är ju ändå bara en rekommendation. Det spelar en enorm roll. Det åberopas naturligtvis i en domstol
Högsta domstolen inhämtar ibland Trafikskadenämndens yttrande. Det är en tung instans det här, som verkligen har någonting mycket, mycket viktigt att säga. Och då tyvärr arbetar utanför domstolsramen. Vi har ingen offentlighet, vi har ingen möjlighet till personlig inställelse för en skadelidande, och möjligheterna att få hjälp med advokater och annat i nämnden är praktiskt taget obefintliga. Har du fullt förtroende för att nämnden ger dig och andra skadade en helt opartisk bedömning? Nej, egentligen inte. Men samtidigt så måste jag ju, det är ju där, dit vi kan vända oss. Och då är det ju ändå så att jag måste hoppas att det blir en rättvis prövning och att det blir ett rättvist beslut om hur min skada är. Men å andra sidan kan du alltid gå vidare och få din sak prövad i domstol. Mm. Då kan man ju fråga sig varför det först ska hamna hos Trafikskadenämnden. Vad har det där då att göra? Man kanske kan behålla de som inte vågar säga så mycket. Och så de som skriker ordentligt, de slussar man vidare till domstolen. Jag vet inte. Tror du att det är ett sätt för samhället att spara pengar helt enkelt? Ja, det var just det. Och EU-kommissionens granskning av Trafikskadenämnden beräknas vara klar i oktober. Efter inslaget i Aktuellt häromdagen varnar nu veterinärer för att antibiotika ges till mjölkkor i Sverige. Det kan leda till att resistenta bakterier ökar och att sjuka djur inte går att behandla längre. Däremot leder inte antibiotikabehandlingen till någon särskild risk för människans hälsa. Det var här i Aktuellt i onsdags kväll som mjölkbonden Lars Hagström från Floda utanför Alingsås berättade att han idag allt oftare tvingas behandla sina kor med antibiotika för att kunna leva upp till mjölkjätten Arlas allt högre krav på ren mjölk. Och det är inte frivilligt jag gör det egentligen. För att när jag behandlar korna så kan det ju vara så att veterinären säger att den här kon behöver inte behandlas. Och då står jag då i, ska vi säga, valet mellan att vara Arla till lags, det vill säga att behandla kon för att få ner celltalet då, som det här handlar om, eller följa veterinärens råd att inte behandla. Vad brukar du göra då? Behandla med antibiotika. Mot din egen vilja? Ja, får jag säga. Och troligtvis mot konsumentens också då. Och efter inslaget hörde många oroliga tittare av sig och undrade om det finns antibiotikarester kvar i mjölken. Det gör det inte. Däremot går idag Sveriges veterinärexpertis ut och varnar för det allt ökande bruket av antibiotika på kor. Om man skulle öka antibiotikaförbrukningen för mycket så ökar ju risken för resistensutveckling hos de bakterier som finns i korna. Vad innebär det till exempel? Ja, det innebär att de bakterier som finns normalt på och i kon kan bli resistenta, och då när kon blir sjuk så kan vi inte få någon effekt med de antibiotika som vi vill använda för att bota henne. Behandlingen med antibiotika har ökat ända sedan 1997, förutom under fjolåret, och detta anses vara mycket oroande. När vi tittar på själva antibiotikaförbrukningen så verkar den stiga, och vi tror att det beror på att behandlingstiderna har förlängts. Ja, framförallt är det nog behandlingstiderna som har förlängts från 3-4 dagar till 5-6 dagar. Torkel Ekman varnar nu alla Sveriges mjölkbönder för att fortsätta med antibiotikabehandlingen. Det är därför som vi arbetar intensivt med förebyggande djurhälsovård och för att förbättrad miljö, förbättrad skötsel, förbättrad avel, så att vi ska motverka sjukdomar även inom kon så att säga. Så ska vi till Bosnien. Kriget i Bosnien har aktualiserats igen, Ulf. Det är en bosnienmuslimsk minister som idag frivilligt gått med på att överlämna sig själv till FNs krigsförbrytardomstol i Haag. Sefer Halilovic var överbefälhavare för den muslimska armén när 30 civila bosnienkroater mördades 1993. Under inbördeskriget utmålade västmedia ofta den muslimska befolkningen enbart som offer, men det är en bild som nu är på väg att nyanseras. Allt fler danskar är för en anslutning till den europeiska valutaunionen EMU. I en folkomröstning för ett år sedan sa danskarna nej till EMU, men nu visar en ny opinionsundersökning att 48% idag skulle rösta för en anslutning, medan 46% fortfarande skulle rösta nej. Undersökningen publiceras i den danska finanstidningen Börsen, och den bygger på intervjuer med nästan 1100 personer.
Det kommer att dröja ytterligare några dygn innan branden vid ett däckåtervinningsföretag i Malmö släckt. Den svarta röken från branden som startade i lördags har nu vänt bort från Malmö stad och driver ut över Öresund. Enligt räddningstjänsten är röken giftig att andas in och därför har de boende som drabbats tidigare idag uppmanats att hålla fönstren stängda. Författarinnan Sara Lidman går nu till attack mot försvarets planer på att bygga ett nytt högrisklaboratorium intill ett bostadsområde i Umeå. Laboratoriet ska analysera bakterier och kemikalier som kan användas vid biologisk och kemisk krigsföring. Idag har försvarets forskningsinstitut ett enklare laboratorium i Umeå där kemiska stridsmedel analyseras. Nu vill man bygga ett högrisklaboratorium där alla okända kemiska och biologiska medel kan analyseras. Allt från ebola till mjältbrandsbakterier och stridsgaser. Laboratoriet ska ligga inte långt från ett bostadsområde. 2003 är det planerat för byggstart och laboratoriet blir det första i sitt slag i Europa. Författarinnan Sara Lidman kräver nu att regeringen stoppar försvarets planer. Befolkningen i närheten utsätts för oerhörda risker, menar Sara Lidman. Ingenting är säkert, hävdar hon. I USA ligger ett liknande laboratorium mitt ute i öknen, enligt Sara Lidman. Blandningen av bombasm, hur otroligt farligt och ohyggligt det är, och samtidigt en sån lättsinnig ton. Man kan tro att det är fråga om en leksaksfabrik som ska placeras här. Man tänker, det här kan inte vara riktigt alltså. Så ska vi till Polen där det var parlamentsval igår, men där segrarna i vänsteralliansen inte ser ut att kunna erövra egen majoritet. Rösträkningen är ännu inte avslutad, men vänsteralliansen som utgörs av forna kommunister ser ut att få omkring 45% av rösterna i ett val med mycket lågt valdeltagande, bara 40% röstade. Solidaritet som hade den avgörande betydelsen för kommunismens fall ser ut inte ut att få tillräckligt många röster för att komma med i parlamentet. Men det är ingen lätt uppgift som väntar den nya regeringen. Landet står inför en akut ekonomisk kris och klyftan växer mellan stad och land och mellan rikedom och fattigdom. Bilden av dagens Warszawa, en stad i förvandling. Här byggs kontorskrapor och hotellkomplex i en rasande takt. I Warszawa finns pengar att tjäna för affärssinnade och välutbildade. En av dem som lyckats är 30-åriga Przemysław Kressel som arbetar med datasystem för en amerikansk bank sedan ett par år. Most of the companies which invest in Poland start from Warsaw, and I think this is partly due to the fact that most of the company's headquarters are situated in Warsaw. Med en månadslön på motsvarande över 30 000 svenska kronor tillhör en skara unga högavlönade akademiker som inte haft några problem att få bra jobb. Runt 75% av allt kapital som investeras i Polen hamnar i Warszawa. Ett faktum som knappast gynnar resten av landet. In fact, one of the biggest problems in Poland are the regional differences between in income and level of economic development. Especially the eastern part of Poland is much poorer than and has much higher unemployment rate than what you find in Warsaw. Polen är idag på många sätt ett delat land. Om Warszawa utvecklats snabbt finns det andra områden som nästan stått still sedan kommunismens fall för 12 år sedan. Det räcker med att åka ett par mil utanför Warszawa så är bilden en annan. Polen är stort, nästan 40 miljoner invånare. En fjärdedel av arbetskraften är sysselsatt inom jordbruket, merparten som småjordbrukare. Och även om hästen i de allra flesta fall byts ut mot traktorer är jordbruket långt ifrån modernt och effektivt. Ett mycket svårlöst problem i förhandlingarna om EU-medlemskap. Vi reser 25 mil norrut till Masurien i nordöstra Polen. Ett vackert landskap med många sjöar. Det här är den fattigaste regionen i Polen. Arbetslösheten ligger stadigt på runt 30%. Under kommunisttiden fanns det många statligt ägda jordbruk i Masurien. Ett av dem var Stavko,
ett litet samhälle uppbyggt kring jordbruket. Idag står lador och bostadshus och förfaller. Men människorna finns kvar. Alkoholismen är utbredd. De flesta här är idag arbetslösa. Pewno źle się stało, nie? Bo zawsze pracownicy mieli jakąś pracę, nie? I każdy mógł z tego żyć, nie? To na pewno moim zdaniem, że to źle, nie? Że bo dalej mógł tak jak było przedtem. No źle. Jak tak będzie, to dopokąd my żyjemy, bo później syn nie da rady mu płacić mieszkanie, wolej kupić, podatek zapłacić. Nie wiem, jak to będzie dalej. PGR, symbolen för det statsägda jordbruket. Idag är allt nedlagt. I det marknadsekonomiska Polen har ställen som det här helt glömts bort. Många här längtar tillbaka till det gamla. Ja wspominam najlepsze, jak zacząłem pracę w 70 roku, nie? Jeszcze za komuny, nie? Ett skäl till att många valde att rösta på postkommunisterna, SLD, i gårdagens val. Missnöjet med den avgående solidaritetsstödda högerregeringen är mycket utbrett. Kostsamma misslyckade reformer, en rad korruptionsskandaler och en statsbudget som hotas av kollaps. För första gången på länge ökar arbetslösheten. The situation is very bad and it has a reflection in the public opinion attitudes as well. Some recent surveys reveal that the number of people who think that the things in Poland are going in the wrong direction is the highest since the beginning of the transformation in 1989. Den nya regeringen får en mycket svår uppgift. En otålig opinion kräver snabba förbättringar. Den okända soldatens grav i Warszawa vittnar om alla de krig och ockupationer Polen utsatts för genom historien. 12 år har gått sedan polackerna återfick frihet och demokrati, men trots det finns flera problem från det förgångna kvar. Kanske kan utgången i gårdagens val ge landet den politiska stabilitet som så väl behövs inför framtiden. After all, I think Poland is going to find its place in Europe and I think we are going to succeed. Dagar, det var höstdagjämning i helgen och genast kändes det lite kyligare, åtminstone här i Stockholmsområdet. Är det höst nu också rent meteorologiskt? Ja, det tycker jag man kan säga. Sen att det kommer så precis på datumet, det är ju lite underligt. Men egentligen om vi tittar på landet så kommer vi under den här veckan ha 3 årstider. Mm-hmm, vad betyder det då? Ja, för att det ska vara vinter så ska man ju dygnet runt ha någon minusgrad. Det kommer man ha i norra Sverige. Och för att man ska ha sommar så ska man dygnet runt dygnsmedeltemperaturen vara 10 grader lite mer. Det får man i Skåne. Men stora delar av landet har meteorologisk höst och det känns ju luften. Men den är hög och fin då. Mm. Men lite värme kan man ändå räkna med. Finns det lite chans? Ja, det tror jag säkert. Vi är ju ändå bara förbi mitten på september så det kan komma. Och det är inte så ovanligt att andra veckan ungefär i oktober, den vecka som Birgitta har namnsdag, så kommer ju Brittsommaren. Den kommer där av. Så att om 2 veckor så, men det är ju inget som stämmer men alltid, men det är möjligt att vi kan få en riktigt varm och fin period också. Det är ju också en typ av ett höstväder. Det får vi hoppas på. Nu ska vi i alla fall få veta hur vädret blir de närmaste 5 dygnen. Det ska vi göra. Ja, vi kan börja med att titta på en satellitbild så ser vi att det har varit soligt och fint på många platser i landet idag. Däremot så är det ju så typiskt nu att nu är det inte mycket mer än 12-13 grader in över land och det gör att temperaturen är hög ute i vattnet. Så att här har det då bildats en hel del stackmoln, de vanliga sommarmolnen egentligen som man har in över land. Och de har drivit in och gett en del skurar i Blekinge, Skåne. Men i övrigt här så är det en högtrycksrygg som är rätt i ett vackert väder. Jag kan nämna att den här smala bandet, molnbandet utanför Norrlandskusten, där har det också regnat eller var en och annan regnskur under dagen. Anledningen till att vi nu har fått riktigt fint väder är att vi har fått lite av en slags blockering. Det innebär att högtrycken har sträckt sig över Skandinavien. De stannar upp. Alla försök här från Atlanten att komma ut. Det är ju här ute det händer saker just nu.
Däremot så kommer det framöver nu att passera ner en del kallfronter norrifrån som tidvis kommer att ta bort de här högtrycken, men de kommer säkert tillbaka. Och imorgon så passerar en sån här kallfront ner över Norrland, ger tillfälligt ökad molnighet och sänker temperaturerna kanske upp i fjälltrakterna ner till bara några plusgrader här. Men i övrigt så är det uppehållsväder i stort sett i hela landet. Och sen från Svealand och ner över Götaland här så får vi växlande molnighet. Temperaturerna kan gå upp på en 12-13 grader. Men fortfarande kan en och annan regnskur kanske driva in över Skåne. Och ostkusten kommer också tidigt att få in lite mera moln även under morgondagen. Så ganska likt den dag vi haft idag. Under onsdagen då kommer en ny portion med kylig luft in över Norrland. Vi kan alltså räkna med faktiskt längst upp i norr i höglänt terräng så blir det allmänt snöfall och i övrigt i norra Norrland lite snö eller snöblandat regn. Det här passerar bort ganska snabbt men det blir alltså en hel del moln. Sen är det växlande molnighet i övriga delar av landet. Högtrycket trycks nu ner mot sydost och det blir svaga växlande vindar uppåt den 14, kanske 15 grader där solen kommer åt mitt på dagen. Under torsdagen då fortsätter den lite kyligare luften ner över Svealand. Ja, i Svealand kommer vi bara märka av att det blir tillfälligt lite ökad molnighet. Men vi kan se att allmänt i fjälltrakten under torsdagen, i alla fall de västra delarna, så blir det snöbyar här och var som ligger kvar i den här tidigt friska nordvinden som drar ner över oss. Och längst i söder fortfarande växlande molnighet. Vidare sen under fredagen och lördagen så är det ungefär samma vädertyp. Tidvis lite mer molnigt efter en gammal kallfront som ligger här. På lördagen kan molnigheten börja öka och här kommer lite mildare luft upp. Om det är lagom till fritt sommar, det vet vi som sagt var ännu inte. Det innebär alltså att vi har medeltemperaturer mycket under i norr, normala längst i söder och i stort sett ingen nederbörd som vi ser. Nu blir det uppehållsväder under veckan som kommer. Tack för det, Lager. Så kan A-ekonomi rapportera om en börsuppgång för första gången på mycket länge. Ja, äntligen positiva nyheter från börsen. Men vi ska börja med att berätta om att konjunkturnedgången märks tydligt hos bemanningsföretagen som börjat säga upp anställda. Detta trots överenskommelsen som ska underlätta för företagen att behålla sin personal. Bemanningsföretagen, som lever på att hyra ut personal till andra företag, har under flera år växt i rekordfart. Men nu verkar de gyllene åren vara över och konjunkturnedgången har satt tydliga spår i branschen. Ja, vi märker det ju framförallt genom att vi har en lägre efterfrågan eller en lägre efterfrågeökning än vi har haft de senaste åren. Så märker vi det. Och bolagen har redan börjat säga upp folk. Bara i år har Proffice låtit 700 anställda gå. Poli har sagt upp 200 och även Manpower och Adecco har låtit anställda gå, men inte lika stor skala. Och de tuffare tiderna visar hur otryggt det kan vara att vara anställd i bemanningsbranschen. De här bolagen har nämligen en fördel jämfört med andra konsultbolag i och med att de bara behöver betala ut en garantilön på mellan 75-85% av den fulla lönen till de anställda som för tillfället inte har några uppdrag. Trots detta är det ytterst få som går på garantilön. Istället får personalen gå. Ska man uttrycka sig hårt här så tycker vi att de ser på sin personal som att det är en lagervara man lägger in på lagerhylla 1 hos bemanningsföretaget. Och när det blir fullt på den hyllan, ja då skrapar man rent helt enkelt och säger upp dem istället för att, som jag säger, vidta personalpolitiska åtgärder för dem. Och kanske låta dem gå på den här garantilönen som ju ändå är en fördel. Ja, den är för låg. Den är för låg, 75%. Avgjort är det så. Men visst är det bättre än att vara utan arbete. Alltså, ni har ju den här uppgörelsen med garantilön just för att ni ska kunna hålla kvar folk både när det går upp och när det går ner. Och ändå så säger ni nu genast upp folk istället för att låta fler gå på garantilön. Varför gör ni det? En garantilön i konstruktionen är inte en konstruktion för att hantera en kraftig marknadsnedgång. Det har den aldrig varit. Utan vi får agera som alla andra företag och branscher. När efterfrågan minskar så måste vi anpassa vår kostym och det är det du ser i branschen just nu. Ja, bemanningsföretagen har haft som affärsidé alltid att placera ut personal på företag. De har sagt att era arbetslösa medlemmar i HTF kommer ut i arbete. Och det har de motiverat sin verksamhet med. Nu när de själva står i den här situationen, ja då väljer de att säga upp personalen som de själva har. Istället för att nu passa på att kompetensutveckla dem och spara deras kompetens i företaget. Nu går den danska regeringen in för att stödja försäkringsbolagen för att trygga pensionsutbetalningarna efter den senaste tidens börsras. Det rapporterar Berlingske Tidende.
Bolagen kommer att få ändrade skatte- och bokföringsregler för att klara krisen. Den brittiska finansinspektionen lättar idag också på sina regler. Den svenska finansinspektionen säger ikväll till A-ekonomi att de har skärpt sin bevakning, men att läget i Sverige inte är lika illavarslande som i Danmark. Och imorgon kommer de viktiga siffrorna över de amerikanska konsumenternas reaktion på terrorattackerna. För det är konsumenterna som kommer att avgöra den amerikanska ekonomins utveckling. Vad är det som de här människorna funderar på, oroar sig för och förväntar sig av framtiden? Ja, det är det många som vill veta just nu. Inte minst placerarna på de finansiella marknaderna. It is up to the consumers. It always is in the United States. Roughly 2/3 of overall economic activity in the United States is driven by consumption. So we are very careful to understand what is taking place with our consumers. Baltimore är en typisk amerikansk industristad som växt kraftigt under senaste årens högkonjunktur. Förhoppningarna har varit höga och huspriserna stadigt stigande. Men här, liksom överallt annars, har en ny rädsla smugit sig in sedan president Bush förklarat krig mot världens terrorister. Vad ska hända med jobben och den egna familjeekonomin? We don't do anything really extravagant. Most clothes are bought on sale. Food, we get circulars every week. And I go, there are two main grocery stores that I go to, but I only buy what's on sale. Sharon Alexander är 44 år, statsanställd tjänsteman och änka med det ekonomiska ansvaret för två tonårsbarn. The only thing that I really did crazy was when I got depressed when my husband died, and we just charged up everything on a charge card. So now I'm in the process of trying to pay off credit card debt. Höga kreditkortsskulder är något som hon delar med 75% av den övriga befolkningen. Och för att få hushållen att fortsätta den konsumtionen har centralbanken sänkt styrräntan med 3,5 procentenhet bara i år. President Bush har redan gett en skatteåterbäring på mellan 1 000 och 6 000 kronor. Snart kommer han också att lägga ett förslag till nytt ekonomiskt stimulanspaket. Men kommer det att få hushållen att våga fortsätta konsumera? I'm paying out maybe $400 a month in credit card debt. And I would like to get that down to at least $200 a month. Brist på pengar är inget som tidigare bromsat hushållens konsumtion. Tack vare de stigande villapriserna har konsumenterna allt eftersom kunnat lyfta över dyra skulder på billigare villalån. Minst hälften av årets tidiga tillväxt kom från sådana krediter, enligt beräkningar från ekonomer i USA. I think the tragic events of last week were really the tipping point for the US economy. Thousands and thousands of layoffs have been announced in the airline industry and in the tourism industry since these events happened. And that's only going to make things worse for working people all around the United States, not just in New York, where most of the tragedy occurred. When things tighten up, the consumers, like myself and my friends, we'll just stop spending the money. If we don't have it, we're not going to put it out there to put ourselves in added debt. And then we know eventually it's going to pick back up. They really never let it stay down for long. Oljepriset föll idag till sin lägsta nivå på 17 månader. Orsaken till prisfallet är oron för en långdragen global ekonomisk nedgång efter terrorattackerna i USA. I ett tal idag så visar riksbankschefen Lars Nyberg då öppnade upp dörren för fler räntesänkningar om det ekonomiska läget förvärras. Han pekade också på att Riksbanken tycker att den svenska kronan är undervärderad. Kronan har sedan början av augusti tappat 80 öre mot euron. Stockholmsbörsen gjorde ett rejält lyft idag, alltså steg med 4,8%. Teknikkonsulten Sweco la idag ett bud på branschkollegan Ångpanneföreningen. Går budet igenom skapas den största teknikkonsulten i Norden med 4 000 konsulter. Budet fick Ångpanneföreningen att stiga med 22 kronor och Swecos egen aktie med 6. Hennes och Maurits steg med 9 kronor, positivt också för telekomjättarna. Ericsson plus 3,60. Och finländska konkurrenten Nokia var upp 12,50. Telia steg med 3,10. C-Technologies steg med 9 kronor efter att dotterbolaget Anoto fått in nya pengar genom en ny emission. I Tokyo steg börsen med 4,1% i morse. I Europa var Frankfurt upp med hela 6,7% och London med 4,1%. Kronan stärktes idag med 4 öre mot den amerikanska dollarn som kostar 10,82 och med 6 öre mot euron. Räntorna steg, de korta med 200 procentenheter, de längre än mer.
femårsräntan med 0,08 procentenheter. Och flera bolåneinstitut höjde då också de fasta bolåneräntorna. Och rejält uppåt alltså på börserna, 20 minuter före stängning i New York har Dow Jones stigit med 4,5% och Nasdaq med 5,2%. Mer om det i våra morgonsändningar. Men det tackar A-ekonomi för ikväll. Helena. Och strax blir Sportnytt, Katarina, vad får vi se då? Jo, men vi har träffat fotbollsdomaren som inte vill döma fotboll för att de helt enkelt är rädda. Och så spelaren som anklagas för misshandeln i lördags. Det ser vi fram emot i Sportnytt om 10 minuter alltså. Nu blir det regionala nyheter.